Sebreden er sett av stånd, samme det som skolen sett av stånd. Den sammenlagt skolen i august 2015. Så det er i 3 år. Da kører vi nå, og et underviskar forløp av Sebreden teker 4 år. Så de første som kom inn, de vil ha li jo om 1 år, eller godt år, ja. Vi møter jo 25-jallan 2008. Och så får jag ut det här som ojdor starsvänning som är bara nu så har vi uppvask och det har vi en av det har vi att ta vikten jag knon. Kör det blir från halv och nocho till klockan nocho. Och i det har vi det som ojdor drama. Minnast du vad är det här gott för en sorts spel som heter? Nej, grejer som vänning någon som man gör i drama är er goar fyrir til að sociala, fyrir til að tóra, að tósa og þeir skulle jo eisni út að sökja arbeid og svo ég held að þeir fóa nokk snegg búrst úr på tannmátan tósa tóilet og til að samstarfa og faktisk bara til að vera til stíjar þá man saman við jörum fólki. Ta en man och kommer in i atmosfären, bara att han här på en. Så är det att man blir regnig. Oj! Oj! När man tar en serbred så måste det göra sig ordentligt grejt att vara... Alltså att tåsa tydliga och vara uppmärksam på hur mottagaren är att han kyler kvart sagt vi. Det är alltså, vi snackar om ett ting av gansch. Och till man brukar öliga nog att tåsa i mynt. Og ikke være for abstrakter. Som du sa vi til Johanne, at bruker bare launer til manna og gjør. Og her var en av mynda gjør, her var en av gjør, her var jøs som sol, og så gjør. Jeg vet ikke om man kan si at det er generelt, men jeg aldri, det var helt uvalmentlig å fitte nærmere. Det var best nærmere i verden, kan man si. Og utfra tog, så er det alt stort til å komme og lære på oss, kan man si. Arbjørn, hva er damen det beste vi har gengå av Sebreden? Gentlemen. Sebreden, du var fra etter livet. Nei, velkommen. Hva? Velkommen. Det var sånn penger. Hva? Og nu på grund av den jag gör läsning, orkar läsa så att jag jobbar med mig att då läsa. Fint, uppåtstånd. Du tröttar dig ännu. Ja, vänningarna till Arbjörn Terry baserar på att vi tar tog in och vi tar över här arbetet vi att få Arbjörn att lugga som att knäcka läsekoderna. Och troblöjt till Arbjörn är att han känner alla bokstäverna, men han är ju troblöjare vi tar i bokstäverna vi har sett oss hemma till år. Ja, så han det till olja imest. Kvar för präkt det för att det får inte det samma präkt till några som heter OCN, skibanen. Och det är en uppbyggarskiban här står för präkt för det som tog dåor. Det här föreläggande som tog ganska säkert vitt där under arbetsmarknaden. Hur du präckvåg. Och det här kan till döms vara att däcka upp till en fond. Att göra klars till en fond. Och råda av att en fond. Det här kan vara ett präck.